Proffsryktena formligen haglar kring Johan Elmander efter U21-succén mot Danmark i onsdags. Idag fanns en spion från Glasgow Rangers på plats i Sundsvall för att spana in det 18-årige underbarnet som själv nu faktiskt börjar snegla mot det riktiga landslaget. Kommer kanske inte att ta dem. Men jag tror att det kan vara ett stort steg. Det tror jag faktiskt. Som han säger själv, det är nog ett steg och tag för han att komma till U21. Men där gjorde han bra ifrån sig, så att vi får hoppas att det går ännu bättre där och kanske komma ett steg till sen. Det är inte så att du är rädd för lite extra konkurrens här? Jo, ja, det är man alltid. Vem vill du se bredvid Kenneth Andersson i EM? Marcus Hallbäck vill jag se. Men ja, jag är inte så det ska jag också.